Minnet. Tänk om du vaknar på morgonen, åt din frukost och gick till jobbet eller skolan. Och sen, när du skulle hem igen, minns du inget. Inte var du kom ifrån, inte vart du skulle. Som om spåren av dig var som bortblåsta. Ibland är det svårt att förstå vad vi ska med historia till, egentligen. Lite grann fungerar den som de där spåren. Allas vårt minne, som vi delar tillsammans. Som lär oss något om vad vi varit och vart vi ska. Som är skoj och roliga. Eller som lockar till sig turister och drar in pengar. Frågan är bara vad vi ska bevara. Det är lite samma krux som när vi städar vinden. Allt är förstås inte lika viktigt att spara. Men hur ska vi veta? Ena dagen är något världens vanligaste fulaste pryl. Den andra ställs den ut på museum. Vi måste helt enkelt ta oss tid för att förstå det som vi borde vara extra rädda om. Tyvärr har det samtidigt börjat bli mer och mer knappt om tid att ta hand om saker som ligger i jorden, utsätts för luften, storm eller översvämningar. Ja, vi måste skynda oss och bry oss mer om miljön. Det fina är att den miljö vi lever i, här och nu, är också allas vår kulturmiljö. Som i sin tur kan bli ett kulturarv för de som växer upp om, säg, 200 år. Det kan vi ju ännu mindre veta. Historieböckerna skriver vi på sätt och vis varje dag. Så om du fick bestämma, vad skulle du helst bevara för framtiden?